Tjena, det är Mårtis. Du lyssnar på Metalväktarna på Radio Extrem. Drive!
lite ledsen när man går ut i skogen så här på sommaren. Så, ja, förr i tiden kunde man träffa all världens råar och vetter och troll och tomtar. Nu är numera det bara spurgorna och det där blottare och andra som vandrar omkring i skogen. Men det fanns på en det tid. Så, på det viset lever vi bättre tider nu när det gäller barnuppfostran. Att skrämma småbarn med spurgorna och blottare och knarkare på något sätt mer skrämmande än något vett. Tomtar och tomtar och troll. De är ungefär lika skrämmande som teletappar. De är knarkare, spurgon och blottare. Det är, ja. Det är mera HC. Jo, jag menar, vad är liksom det att rida på kvasten med Lucifer till blåkulla? Det är bara huvud, men liksom... Men är risken att liksom trampa på en spruta och få hepatit B bakom valintatalo. Det är mycket mer skrämmande, tror jag. Det är faktiskt, jo. Speciellt men... som det är dina egna barns sprutor som ligger där. Ja, man får ju se upp hemma vad man trampar på numera. Men som sagt, vi ska nu be oss till en annan tid då det var oskyldiga små sagovarelser som vandrar runt i skuttan och träffa en norrman som lever enligt dessa ideal. Nämligen Mortise. Han kommer bland annat berätta exakt hur berusad han var på de två senaste Kerrang Awardsen i England samt vad han skulle vilja göra med Corey Taylor ifall han blir miljonär och har ett hotellrum och ett hotellrumsfönster och en bemare på gatan. Alltså Corey Taylor from Slipknot. Mm. Yes, men först en låt från Mortis senaste album Spirit in a Vacuum heter den här låten.
Mortis, välkommen till Finland. Ja, tack. Mortis är nu ett större namn än på din senaste Europa-turné. Hur märks det på konserterna efter att du har turnerat med den här nya skivan? Ja, alltså jag har inte märkt så mycket. Alltså jag märker ju liksom, det jag märker mest och det jag lägger mest märkt just nu, det är hur vi som band agerar på scenen. För att vi, det är fortfarande ganska nytt band, det är ett år gammalt. Och så vi försöker liksom att växa och bli självsäkra så fort som möjligt som band på scenen, det är ju asviktigt. Så det märker jag, det börjar gå mycket bra nu. Publiken, det börjar faktiskt också ta upp sig. I början tror jag kanske att folk var så här, de visste inte helt vart de skulle placera mig, för att den nya skivan är så pass annorlunda än det gamla. Jag vet inte om du har hört det gamla, men det börjar definitivt alltså verkligen ta till sig nu, tycker jag. Nya skivan Smell of Rain, där är det någonting som du inte har gjort så mycket tidigare, nämligen sjunger. Hur kändes det nu? Kändes det inför den här nya skivan och konserterna? Jag antar att du menar hur känns det att sjunga allmänt. I början var det ju skitläskigt liksom. Särskilt när jag skulle spela en skiva, någon ska man stå där liksom och höra sin egen röst på band liksom, och det är ju skrämmande, för att man tänker, fan, är det mig liksom? Men jag antar att, ja, men det nu känns det ju bra. Nu känns det kul. Det här är vad jag liksom alltid har velat göra ändå. Man har bara inte vågat göra det förrän nu. Så det känns ju skitbra. Det var ju också asläskigt faktiskt när första giget vi gjorde som band, första giget där jag sjöng liksom, då var jag ju, jag sket ju nästan ner mig liksom. Men fan, då man kommer in i det, då blir det en vanlig sak. Nu är det ju roligt. Du spelade tidigare bas i ett ganska berömt black metal band som heter Emperor. Och det är ju rätt så annorlunda musikstilen du nu håller jag på med. Tror du det här att din bakgrund i Emperor har lockat mer black metal fans att lyssna på Mortis eller? I 1993 så var det nog så. Man måste komma ihåg att det är 10 år sedan jag var i det bandet. Så när jag slutade börja göra soloprylar, det är klart som fan att folk som gillade det bandet kollade upp vad jag drev med. Sen var det säkert hur många som helst som tyckte att jag gjorde skitmusik. Och sen köpte man aldrig med några plattor med mig, men det kan man ju förstå. Det är lugnt, det är skit att la i. Men nu för tiden, nu är det snart 10 år sedan jag slutade igen prova. Så nu har jag ju ingen betydning längre. Nu måste jag se ut ett etablerat namn nu, så det har ingenting med saken att göra längre. Din senaste skiva Stargate, tycker det fanns det medeltid stämning mellan nya skivan Smell of Rain, lite mer så här ska vi säga i nutiden. Vad tycker du själv, där är många skillnader mellan de här skivorna, vad tycker du att det är de här största skillnaderna? Största skillnaden är givetvis att jag tycker att låtstrukturen på nya plattan är mycket mer rock liksom, om man säger så. Det är mer logiskt lagt upp med vers, refräng och sådär. Sen är det klart som fan att man har ju det första gången jag sjunger leadvokal. Det är ju ganska drastiskt steg. Sen gitarrer, hela det där rockpaketet, om man ska säga så. Och boop, jag börjar rapa också. Jag fick den igen. Ja, men jag tycker allt är annorlunda. Men som sagt, den största skillnaden är ju klart att jag sjunger leadvokal själv, antar jag. Måste ju vara den största skillnaden. Jag hörde någonstans det här, en sån jämförelse som att ni jämfördes med, eller nya skivan jämfördes med Depeche Mode. Vad säger du till det här? Jag tycker det är konstigt. Jag gillar ju det bara, men jag tycker inte vi gör något så mycket gemensamt egentligen. Men det är ju ett komplimang, men det är felaktigt komplimang tycker jag. Jag låter ju inte som Depeche Mode. Fall, and on came all the changes.
Stör det dig det här när det är så många som bara lägger mer märke till ditt utseende än musik? Nej, för att det kan jag förstå. Det är ett ganska radikalt utseende man ligger inne med, så att det är klart som fan det syns ju liksom. Det är skitlätt att se, om man säger så. Om man hänger en Mortis bild på väggen så ser man den bilden liksom. Det är, sån är det bara. Men det är ju roligt att det vore ju kul om folk också gillar musiken liksom. Men alltså, får jag säga som så här då, om jag skulle vara tvungen att välja då mellan musiken och imagen, så hade jag ju valt musiken liksom. Men nu måste jag inte välja. Jag kan göra båda två. Så jag gör det. Det stör inte alls med att folk lägger märke till imagen och sen kanske inte bryr sig om musiken. Det är skit vill ha i. Men det är många som spelar musiken också. Så det är kul. Ja, det här om ett utseende, en sån här intressant sak som det här, vi intervjuade Corey Taylor här i början på året när han var i Finland, och det var på det här sättet då att Kerrang Awards, där var du också, och där var också Corey Taylor, och Corey Taylor sa det här sättet att plötsligt där under tillställningen hade ditt öra börjat lossna. Ja, men det är Corey Taylor inte har förtalat för det, var att hans mask faktiskt ramlade av. Jag snodde den masken. Jag har hans mask hemma. Du snodde Corey Taylors mask? Ja. Det är en milstolpe det också. Det är helt sant, jag har den hemma. Och den luktar illa också. Jag kan tänka mig att jag hör många historier om Slipknot-grabbarnas maskar. Vi talade tidigare här om att om man har en Mortis plansch på väggen, så märker man den planschen det här. Och det kan ju hända att många människor, åtminstone de som inte då lyssnar på metalmusik eller som styrmusik, kanske det väcker lite skräck i vissa människor. Vad tycker du om detta? Va? Är det meningen? Det är inte meningen, men det är bara så det har blivit. Jag har ju valt ett utseende som associeras med skräck, antar jag, och sådana känslor. Det var på ett sätt och vis meningen i början att man skulle se annorlunda ut, och jag gillade sådana ting på den tiden, så det har evolverat, eller hur man nu säger, sen dess då. Och det har inte blivit något snällare med tiden, om man säger så. Men mitt syfte är faktiskt inte att skrämma folk, det är bara att göra min egen grej, min pryva, och göra bra musik. Om folk blir rädda så är det deras problem. Jag försöker inte skrämma någon. Nej, det tar något. Det gör jag inte. Jag surfade in på din website mortis.com. Och det var en sån här rolig spalt som var truth and untruth, tror jag. Det var påstående som då inte stämde. Tyckte de var ganska roliga. Att det var till exempel Mortis har 13 tår. Mortis äter små barn. Mortis knivhögg sin mamma till döden. Mortis bor i ett slott någonstans. Ja. Vad tycker du om de här? Vad du själv hört? Vad är det tokigaste du har hört, ska jag säga? Det tokigaste måste ju vara, det är klart det som finns där, det är tokigaste jag hört. Det är därför det finns där också. För jag tycker att det är så pass extremt att folk måste ju få höra det här. Det är skitbra. Vissa av de grejerna är sanna, men en ting som är intressant är att jag inte dödat min morsa liksom. Det har jag inte gjort. Då skulle inte jag suttit här. Nej. Då skulle jag varit något jävla anstalt, något sånt, asyl för idioter. Men nej, men jag tycker att det är coolt. Jag menar, det är jag själv som har lagt upp det, att det ska ligga på nätet. Bara så folk kan se det här. Alla snackar om det. Det är skitkul. Jag tycker det är jätteroligt. Har någon gång som kommer rakt fram till dig och frågat att, hör du, är det nu sant att du har 13 tår eller någonting dylikt? Ja, folk frågar mig fan hela tiden. Vi var in på det här skräcken. Vad, om du nu ska låtsas vara i vissa människors ögon någon slags skräckfarbror, så vad skrämmer dig? Vad skrämmer Mortis? Vad skrämmer mig? Jag vet inte. Alltså, det är väl samma ting som skrämmer andra liksom, och går ner i mörker igen, och så kommer det
18 stora bodybuildare med en bollträn i handen liksom. Då blir man ju klart ganska nervös liksom. Men utöver det så är det väl mer på det mentala planet liksom, att man ska misslyckas med sin nästa platta och sånt. Det tycker jag är ganska läskigt att tänka på, att man gör kanske några bra låtar på en platta och sen tänker om det här var det bästa någonsin man gör liksom. Det tycker jag är jävligt läskigt om allt man gör sen efter det inte är lika bra liksom. Det oroar mig. Har du någon favoritskräckfilm? Jag gillar Prince of Darkness nu som fan. Det är en gammal John Carpenter-film. Det är mer för att det känns mer som att man lyssnar på en platta som har bilder till sig. Det är soundtrack, musiken går hela tiden och det är skitläskig. Fan, jag använder ordet mycket. Skitläskig musik. Men den är bra. Den är jävligt bra tycker jag. Sen Hellraiser och sånt, det är klart. Fan, jag gillar ju alla. De två första givetvis. Fan, jag tycker första Alien är asbra. Ridley Scott, det är ju en jävla kul liksom. Giger och som designar allt möjligt där, och det är skitfräckt. Jag hatar tvåan. Trean är okej. Är det en två du hatar det? Ja, jag tycker inte om den alls, för det är som en Rambo in space liksom. Och fan liksom, Alien i ettan är skitsvår att döda, typ omöjlig att döda. Sen i tvåan så bara skjuter de ner dem med luftgevär typ liksom. Vad fan är det? Det blir helt jävla fel, en jävla actionrulle liksom. Sen den lilla jävla retiga jävla flickan mitt i allt som ropar mami. Vad fan, de skulle ju döda henne i filmen. Vi går lite tillbaka till musiken, vi var borta på dig skräcken en stund. Du har gjort en video på låten Parasite God. Den är filmad i Death Valley, läste jag en gång. Var det då namnet Death Valley som lockade eller vad var det? Nej, det är faktiskt en jävligt enkel anledning till varför vi gjorde det här. Det var för eller två enkla. Nummer ett var för att när man tänker öken, det första man tänker är ju Death Valley förmodligen. För den är ju hur berömd som helst. Sen nummer två, jag åker helt till USA och jobbar, eller åker till Afrika och jobbar. Nu fattar jag, men jag är inte alls intresserad av att liksom sitta på någon jävla kamel i två dagar för att komma ut i löken liksom. Sen plötsligt blir det någon jävla politisk revolution och sen blir de tagit i gista och någonting. Jag har så jävla otur, alltså det skulle hänt mig liksom. Nu åker jag helt till USA där jag vet att jag överlever.
Främst då känd för sina black metal band, och Mortis ännu inte direkt ett black metal band. Hur är metalscenen i Norge nu för tiden? Har det förändrats? Nej, ja, det verkar ju liksom sprida sig mer och mer som musikalskt nu när spektret blir bredare och bredare. Det är alltid nya band som kommer, och det, jag tror att de flesta försöker nog göra något mer än bara spela primitiv black metal, som liksom var grejen då för sig, ska man säga, typ 6-7 år sedan. Då är det the thing liksom. Det har ju egentligen aldrig varit min grej faktiskt, men för väldigt många andra har det varit det, och det var ju det som har gjort ursprungligen gjorde Norge känd, som du säger, va. Men det verkar ju vara en ganska hälsosam scen fortfarande. Jag är inte så inne på just den här prylen, men de bästa banden överlever ju, om man säger så. Sån är det ju. Så det är rätt många. Rätt många band faktiskt. Lyssnar du ännu själv på black metal? Du spelade ju ett av de större black metal banden tidigare. Ja, men som jag just nu sa, så ser jag väl inte direkt inne på det. Men jag respekterar liksom. Jag har alltid gjort det egentligen. Jag gillar bara inte musik. Det ger inte mig någonting liksom. Men jag har rätt många kompisar som spelar fortfarande. Eller death metal börjat få en sån liten revival också, om ni märkt. Så det är många som är helt inspirerade av det, eller rakt av har gått över till att spela det igen. Från black metal till death metal och sådär. Jag har lyssnat mycket på det själv, faktiskt. Hur den musik lyssnar Mortis på sin fritid? På sin fritid? Som om jag har fritid. Nej, men det är ju allt från typ Peter Gabriel till Nine Inch Nails, Enigma, Skinny Puff. Det är mycket så här industrimusik faktiskt. Och Frontline Assembly tycker jag är skitbra. David Bowie, coolt. Bee Gees. De har ett par bra låtar. Jag gillar gammal disco, fan ska jag säga. Förlåt. Har Mortis eller någon annan från bandet någonsin kastat ut en tv från hotellrumsfönstret? Jag har inte råd att göra det.
Jag vet inte, alltså. Jag har inte gjort det, för det, jag har fan inte råd. Om vi skulle sätta ut en tv från ett hotellfönster, då skulle vi fått en räkning på säkert, ja, vet fan, 10 000 spänn. Vem fan ska betala den jävla räkningen, liksom? Alltså, om jag säljer en miljon platser så ska jag slänga ut ett jävla tv från Helsinki-hotellet, jag lovar. Men just nu har vi inte gjort det, tyvärr. Men det finns lustiga historier också. Till exempel Amorphi slängde ut en tv, och tvn landade på en splittad ny BMW som fanns ner på gatan, så det blev rätt så dyrt. Jag vet inte vad jag ska göra. När jag blir miljonär så ska jag slänga ut Corey Taylor från mitt fönster. Då ska du sätta på hans mask. Jag ska sätta på hans mask. Sen ska han landa på en BMW också. Jag kommer ihåg dem när på den här jävla Voice, de kom liksom. De flesta av dem var ganska små. Sen var det ett par som var skitstora. Jag var jävligt, alltså seriöst onykter på båda de två Kerrang Awards jag har varit på. Så jag har ingen aning. Jag fick precis se fotos typ för 2 veckor sedan, så var det någon som visade mig en massa bilder från Kerrang Awardsen som jag kommer inte ihåg någonting. Jag stod där med en massa skitsnygga brudar som jag inte alls kommer ihåg. Och det är fan så retligt, alltså.